Så när vi andra här inne åker till Almedalen så tänkte jag att du och Ulla ska åka till London och se Abbas nya album. Stefan Löfven, han gillar korv. Korv förenar människor. Det tycker åtminstone Jan Scheman som har skrivit boken Den svenska korvresan. Men man kan ju inte bara läsa om korv, utan man bör ju också äta en korv. Den heter Die Harder 6.0. Jag vet att ett av statsministerns lifehack, det är det här med halvgräddade hämtpizzor. Vi vill ge dig lite, eller statsministern, lite hjälp på traven här med ett eget pizzastål. Men jag har faktiskt en present i form av en middag för två. Det här är mera hemma. Det är hur man gör crème brûlée. Och till det finns då en brännare. Jag har lite synpunkter på tillgången på spettekaka i Stockholm. Du istället helt enkelt får komma med tåg. Också passa på att vandra lite. Men det finns en väldigt bra bok om Göteborg som jag kommer överlämna till dig.